Niklas, grattis till vinsten i söndags. Vad tror du var nyckeln till vinsten i den matchen? Det är givetvis många saker i spel, men på något sätt så tycker jag vi spelar med en bra bedömning i matchen i spelet med puck. Och det pratade vi mycket om innan också. Vi tycker vi har kanske spelat med lite för hög risk på hemmaplan och velat visa upp oss lite för mycket. Och på något sätt tyckte vi hittade en bra balans i det spelet mot Bofors. Nu har ni ju en veckas uppehåll tills nästa match. Hur ser den veckan ut för grabbarna? Det är fokus på ganska tuff träning här. Första 4 dagarna, måndag till torsdag. Och sen har vi 2 dagars återhämtning och vila i fredag och lördag. Och sen så kör vi söndag, måndag lite kortare, rappare pass. Och sen är det match mot Panten på tisdag. Så att vi har en planering som vi följer. Henrik Rommel, nyförvärv och målgörare i matchen mot Karlskoga. Hur känns det att vara här? Jättekul, det känns jättebra. Du har ju spelat en match i SHL tidigare med AIK och nu har du spelat i Division 1. Hur skiljer sig ligorna ut tycker du? Ja, som sagt, det var ju ganska länge sedan jag spelade i SHL och det var väl inte så många byten jag gjorde heller. Men skillnaden mot Division 1 är väl dels tempot och sen är det noggrannare spel också. Man måste vara noggrannare hela tiden. Hur är träningarna här med Antuna? Är det högre intensitet än vad du är van vid? Ja, det tycker jag det. Det har varit jobbiga träningar, speciellt nu när vi har haft träningsveckor. Så vi kör på hårt och man får ligga i för att hänga med. Nästa match är om en vecka. Hur ser den veckan ut för dig tills dess? Imorgon så åker jag och spelar sista matchen i Division 1 då, med Kumla. Sen så åker jag tillbaka hit och tränar torsdag. Sen har vi lite ledigt 2 dagar så behövligt att vila upp sig lite. Och sen är det träning någon dag och sen match då. Hur är läget i laget då just nu med skador och form och så? Det ser faktiskt väldigt bra ut. Det brukar man ju liksom inte våga säga riktigt, men faktum är att det ser bra ut på den biten. Viktor Olin Karlsson är med och tränar igen efter sin skada och Marcus Modigs också efter sin skada. Så att vi går ju med full trupp för tillfället. Det är ju tillfredsställande. Sista frågan då. Hur många mål gör Haga den här säsongen? Ja, den är ju svår. Det var ju den svåraste frågan. Nej, han har ju börjat säsongen väldigt bra och gör han över 20, han har gjort 12 nu då på 18 matcher, 19 matcher, så att skulle Mikael göra över 20 så är det fantastiskt bra. Det är inte många som gör det varje år i Allsvenskan över 20 mål, så att jag säger 22 då. Tack så mycket, Niklas.